Ja. Hej. Ja, som du har märkt kanske så har jag börjat lägga in låtar som också funkar bra på klassisk gitarr. Jag har ju ett sånt förflutet. Och en som funkar väldigt bra, det är Gånglåt efter Lekatt Mats. Lekatt Mats, det var en spelman från Leksand. Han var aktiv i mitten på 1500-talet, höll jag på att säga. 1850-talet. Han var indelt soldat. Lekatt heter man ju inte, utan det är ett soldatnamn. Och indelt soldat, det betydde ungefär att man fick betalt för att vara soldat. Man var tvungen att gå på övningar, alltså krigsövningar. Och om det blev krig, då fick man gå längst fram. Så det var alltså livsfarligt. Men man fick betalt för övningarna. Man fick betalt för att gå längst fram om det skulle hända. Så det var frestande för väldigt många torpare. Han var ju troligen torpare. Och indelt soldat. Gånglåt efter Lekatt Mats i G-dur. Hitta ett intro.
Okej. En gång till. Sakta. G-dur. Och sen hur man lägger drillar och sånt där, det är, ja, får du göra som du vill. Thank you.
någonting sånt. Men som alltid, gör din version med drillar, eventuella dubbelgrepp, lös strängs med så. Gör din version.